Så tänker jag också, de är alltid så noga när man flyger. Och sist så flög jag från USA. Och så var det liksom så världens snyggaste vakt som stod på mig. Hon var kanske typ en trea. Och det är skitsnyggt för att vara en vakt. Så sa hon så, jag måste visitera dig nu. Och jag bara, okej. Och så sa hon också så, jag måste ta dig i skrevet. Och då kände man så, ja, okej. Okay. Det måste man gå med på, för annars får man inte flyga. Då måste hon av respekt måste hon fråga så, do you want a male or a female guard? Vill du ha en manlig eller en kvinnlig vakt? Och då är det liksom, det systemet är liksom gjort efter heterosexuella personer. Så om de blir stoppade av en kille så ska man som kvinna kunna säga, nej, jag vill ha en tjej, för killar är så tafsiga. Men det blev konstigt då, för jag är ju en tjejbög. Så det borde vara att jag frågar henne, ska din kollega göra det här, eller är det okej att jag njuter när du gör det? Men då var de så normativa när de utvecklade det, så jag nyttjade det loopholet till min fördel. Så jag sa det, oh no, it's okay, you can do it. Oh, it's fine, you can touch me. Yes, you can touch me. Och sen måste hon också av respekt fråga så, do you want to do it here or in private? Så tänkte jag så, jag har varit tjock och ful hela mitt liv. Och nu ska jag världens snyggaste tjej ta mig i skrevet. You can do it here in front of everybody. You can touch me in front of everybody, yes.